Du Lars, jag måste ut och gå lite, vet du. Röra lite på skånker där, vet du. Det knastrar bara, vet du. Det knastrar och det knastrar. Titta, så att en stölpe här, Lars. Ser du där? Sen en stölpe där, svängstölpe. Svängstölpe. Känner du svängstölpe, Lars? Lilla Lasse. Fan. Ska gå ner och plöja här. Här. Plöj, plöj. Det kan finnas tattis här. Nu börjar det regna också. Fan. Det ska vara en sån otur. Det ska vara en sån otur, Lars. Lasse. Lilla Lars. Han plöjer runt, vet du. Ska komma igenom den här skiten, brötet här. Jag rensar rent där. På ett ställe. Där det blir gulingar. Du vet att det blir gulingar. Men det är de här tratarna, vet du. Sillkrämlor. Här ligger den. En Karl Johan. Ja, för fan, visst är det Karl Johan. Nej, det var ingen Karl Johan. Här du ser det med nu, Claes Göran. Har du känslor för mig som förut? Jag går i brädgården och väntar. Jag går i laggården och väntar. Olof, här har jag rensat till lite. Det blir kantis här nästa. Här har vi en kantis här. Titta, Lars. En guling. Nej, vi tar inte dem där. Han får vara med som en fodervärd till. Det är svårt. Fan, det är svårt. Det är ingen bra ställe att gå i här nu. Jävla grenar överallt. Det är en svänggren med sitt extra ben. Vad ser jag. Här är min fina sten som jag berömde en gång i tiden. Där. Men det, titta här vilken tall de lämnar kvar här. Fy fan, den där är gammal. Det är timmer. Jag förstod dem inte den. De kan inte ta de här stora, vet du. Med maskin. De är för stora. Den där är ju... Han når på nacken. För det var tallar, ser du. Men det kommer inga tallar här nu. Det är gran här. Karp. Tvägkåkare. Jävlar. Lyft på spel i det här gubbjävel, säger man. Är det så, Lars? Ja, Lars, skulle du kunna gå du med? Lyfta på spelarna. Det är inte så lätt. Fan. Vet du. Nej. Sen kommer slut snart, vet du. Ja, jag ska se, det kommer slut. Jag går på nås här. Jag går ner till Nyköping och så går han under havet också. Fortsätter han borta vid Turku och sen går han upp till Tampere. Sen går han från Kangasala, vet du, till Sibirien. Ja, jag tänkte till lite. Får du lite allmänbildning, Lars? Det är inget fel. Du lyssnar på mig. Då får du lite kunskap. Det är väl fint. Så det ser ut här, fy fan. Gå fram till källan i alla fall. Här är nog vatten i den. Kunde inte ta bort den här jävla trät här, vet du, så man kunde gå. Det gjorde de inte. Till källan. Det bryr sig inte ett skit. Här går stigen. Källan och källans lilla. Lilla källan. Var det en sån här jävla grej jobbig nu för tiden?
Ja, det är inte bara att kliva över, Lars. Det blir det. Det blir inte lättare morgonen, vet du. Nej, för fan. Här kan man sitta och filosofera, Lars, i vår. Här kan man sitta och filosofera i vår. Det är fint. Filosofera lite. Ja, det ska man tömma där, fan. Tömma det. Så det rinner till. Ja, jag får träna lite. Talkåtsarna. Så det rinner till. Hej då.